Jakob Hedenqvist, varmt välkommen till Östersunds FK. Stort tack. Förra säsongen så gjorde du mål på ÖFK och nu ska du spela för klubben. Känns det bra att vara här? Ja, det känns superkul att vara här. Ser fram emot möjligheterna som det medför. Mm. Om du får beskriva dig själv som spelare, vad skulle du vilja skryta mest om? Oj, jag skulle säga att jag är en försvarsspelare i grunden. Mm. Och det ligger ju, mina spetsegenskaper ligger ju i försvarsspelet. Sen offensivt så är det, ja, försöker komma med mycket power, fart och fläkt och försöker påverka på det sättet. Funkar det både på ytten och inne på mittbackslinjen? Ja, absolut. Det är ju också en styrka att jag kan spela på flera olika positioner. Och då är det ju högerback som jag liksom huserar på, men jag kan också spela wing och höger mittback också om det, det skulle behövas. När du nu har spelat i samma liga och dessutom mött laget som du nu skrivit på för, vad kan du säga om ÖFK som klubb? Mitt första intryck när jag var förra året var att det är liv på läktaren, alltså för Superettan. Det är passion, det är mycket, många som kollar, vilket jag inte har varit van med tidigare. Så det ser jag fram emot mycket. Har du följt ÖFK någonting under tiden du inte spelade här uppe? Ja, det blev ju naturligt när det gick så bra för några år sedan med Europaspel och bland annat. Så då följde man ju och kollade matchen mot Arsenal. Som också snackas om än idag tror jag här uppe. Både spel i Svenska Cupen och ligan i år. Vad har du för ambitioner med den kommande säsongen? Ja, det ska ju nu till början ska vi flytta hit och komma in i det. Sen drar vi på träningsläger här inom kort. Men det jag ser fram emot är liksom spela mycket. Och det är ju ett personligt mål jag har. Men även kunna tillföra mycket till Östersund. Förhoppningsvis går det bättre än förra året. Så det, ja, jag ser fram emot det mycket.